Jeg takk fire alt, og Jesus navnet. Amen. Fått i havn, Ny-Trøndergøte. Alt nykjøkkener, 8 foreldrene kommer hus, pappa kjøpt hus. Og her ja, her var mine første barn der. Men tyvärr var det inte så långt till mamma min döde. Då var det bara 4 år. Vi var 6 syskon, den äldsta var 12. Och jag var 4 år. Olva var 2. Och så en nyfödingar. Det var bara några månader. Så det största är döpert. Men det var alltid varit goda folk som har, och i förrgen alltid, som har tidit sig av hemmen som trönch. Pappa var sjömäver, så det var inte nätt, han kunde inte vara hemma. Så det snart alltid. Så vi måtte, så blev vi sett ut till imisk att passa. Och på den måten kom jag så till Norradals. Och fick ett gott hem här. Jag gav först föräldrar som fortalte mig om Jesus. Så var det bästa här av folk. Men trots det att jag bara var 4 år så långtes det till min ordentliga mamma. Och första mamma min fortalte för mig att hon en dag hade varit i havn. Och hon var så en möver var kom till henne och fortalt för henne till låt henne småjente. Han har funnit sig jenten i kyrkogärden. Och så spurte hon. Och han helst känna hur den där jenten var. Och det var alltså och han så spurte med vad görs du här i kyrkogärden? Jag lejde efter mamma, säger. Så det ser en mamma omvärdig och genom hem. Men självan till att hända gentan fann inte mamma sin i kyrkan. Och han som över det var sån som arbetade här. Och i kyrkan i sitt arbete här. Och han ledde mig så till. Då var jag inte färdig till Norradals. Mamma döde i november, 6 november. Och ja, men av julen var det så kostar jag komma till Norradals. Men då var jag inte kommit till första föräldrarna som av julen. Jag bor inte av en mamma på mig och kvarn i ansare. Det första tog i namn. Men jag tog att hon skulle för hon var släkt och kolla för det.
Jag tyckte att hon skulle föra av vitja. Hon åt en gamla mamma här och så är ju skickfödd. Så helt hon tog jag trutja där yngste dötrarna till mamboja och Dorstea att hon mamboja Suimen och hon har Dorstea. Där var jänkarna, den yngsta och jag var akra jänkarna och så var det slä. Så att hon, det var så näkt henne och 4 så pickliga jätter vi. Så spurte hon till böndan, nyrstorböndan, av Reiners kona. Om jag kunde vara här med hon var bort. Och det var så gott. Jag får man här, men för jag ungat för nya natter till Dorstea och Suimen, det var jag blev värande tja Ola Reiners och Josefine. Och i hejta gott med långsen till mamma, han var här lika väl. Men det var kött att det för att kalla till mamma och pappa först föräldrar. Och det har vi gjort så det typ bötnen tröntja till att häva näkra som det kallar mamma och pappa. Ja. Jag åt en son på hållt år där jag kom här. Han var nog så sjuk. Först av eksem. Där jag vattnade så var det astma. Så han var rätt sjuk, smådrunker. Och i hej mot ansvar av att säga ta ifrån ta skrien kom och ta ja, därför hur ska jag säga eksem, ja. Det kom så förfärligt skri och han in i mitten att han klarade sig så att så det skulle är så att så efter och se att han var fra så att jag kunde komma och halta i armarna och så klarade sig. Så det var ösne en hörröjnd. Och sen så blev han så fick han astma. Men då var eksem väck. De var inte sen där sjuknar. Och så det var han. Och han, men så kött som han kom ur Norradale, bara han kom Estrumskär, så följde han inte astma. Så astma är det mesta ting. Så han var nog snäck vid havn. Så man på synen här som var Olle Bräckman som var politi. Men det blev så flera fostersyskar. De fick tjejböten samman. Så jag var det 8:e. Ja. Så det var stått nu och här bor så om man appen om man var boiskär hon var de var lyckas som I var inte vad jag ska säga. Det var för från ören. Så kom det. Så uppe bo I Norradale så son sin här. Och om man bo I Skåpan här som man var 8 fra. Men hon var, jag kan minnas den ena för att vara och vitja. Men Abbe var så alltid här. Men han får omkring skåpnar och vitja konsen. Det var inte mer skilt än så.
Ja, detta var starteren kan man säga. Och ja, vad ska man säga? Jag var så i norra del, inte jag var 90 år. Då får jag först för till Havnar. Och det var det största upplevelsen för till Havnar. Och minns da jeg kom så leksorer som Klensvær og Bøtlerein her. Da følte jeg, det er havnarøyk. Det var kålrøyken som kom i næsaglukkene og annar. Det høyma brente vi bare torv. Mamma, de platte jeg kjeipa lydsindra kåle som hun brukte jeg tre, ta en beka i. Tog jeg åner blev ikke noe høyder helt enn bæra og torve. Og vi beka av alt. Fra brei til, altså fra kvidenbrei til myskbrei. Men, ja, hva mer skal jeg si om det? Minnes du, hvordan minnes du til tatuien at du bor i havn? Det noe særlig som du minnes Ja, tatuien av Arne du får til Norradal som 4 år gammel? det som jeg kan si var særlig, det var jólahald. Vi åtte ikke jólatre. Det var skulle få hus i havn som høtte jólatre. Det er alminnelige folk. Men så var en gjerramor som vi kallar Hansina. Hon hei jólatræ fyrir börnum som hon visste ikke hadde råd til, eller ikke omstøver til av jólatræ. Og det helt hon jól fyrir tarmbörnum. Her i middelen, her slapp jeg øysne og Hanna syster min. Det var et veldig opplevelse. Jeg synes jeg så flott jólatræ. Og vi fikk ikke jólagaver som så, men at trænen hekk kremarhus vi godt og bom og alt godt. Da vi får hjem, da fikk vi hver sitt kremarhus. Det var øyelig nekk. Det minnes det som det beste, altså, fra badnåren her. Hvordan gammel var du da? Ja, jeg var 4 år stadig vekk. Kanskje jeg var... Jeg har så vidt til å bli 3 år. Og... Da jeg første ferie og var til jólatræg. Og det var nekkebøten. Hun i den store stove, den her Hansina. Men man kjenner at Thomas, og da kallar jeg deg i fjøse, Thomas i fjøse, og Hansina i fjøse. Hansina som var så gæra med oss. Og hun har tidsi mot mer, og syskjen møynen, og monken var så. Og alt som holdt jo under havnene, og her var några deler reist. Så det var ikke alltid norslet å være gjerramor, jo måtte jeg steg i Øtlandveks. Men det var alltid 2 mats som får etter henne, og fylte henne på veier. Ja, og jeg minnes at her som jeg kom så at være tja, men etter det så årene jeg kom å være sjøn, da var vi bjøver av jølen til fosterforeldren som men det var ikke veldig, da var det ikke så mye man på kjøtt og stien, men vi trodde jentene der trodde fosterforeldren her, og jeg bjøver til et måltøy
nere i Tøymon. Og her var alt godt, altså. Her var sånne kaka og forskjellig. Mamma var dyktig å baka. Og koka kleiner. Ja, og alt godt. Som man fikk i handelen ta. Det var ikke begrenset. Man fikk ikke sånne som idé. Men altså, her var nekko, det var frukt og alt sånt. Og vi tog så bjøa her. Og vi satte så pent mange takk da vi var litt nær. Men mamma har fortalt meg så gjerne at jeg vendte innater å si mange takk. Jeg sier mange takk tverrfer, så man er ikke glad for det. Ta har vi vært, ja, ta var det 4 år. Men det som jeg minnes tja hans sine Gjermon, ta har vi vært 3 år, da fyrreferna det var til jolatre her. Jeg og Hannas systrar, men Oliver slapp ikke vi, og jeg minnes en i høyren for øynene om å sjung græt. Tog hun ikke slapp vi. Ja. Hvor slapp hun ikke vi? Hun var så liten. Jeg hadde det var et marskatel, 3 år, ikke yngre, og hun var ikke var så gammel. Hun var ikke klare alt. Ja, så kom du til Norradals, og hvordan var så liv i Norradals? Vi får til Gongo til Norradals. Pape og Diakope, lødde med i middelsøyne. Og Oliver ble båren i leipe, og tar skiftes om å bære leipen. Det er best nå. Og da vi kom hjem mot sommerskær, da minnes det at jeg satte føtterspenn i vildslanker, til i Rattesfjøtlene. Her i havn var sånn som fjøtl. Det gjør det så sterkt inntrykk på meg at jeg græt og vildslanker, men det var så ikke vet jeg, det måtte jeg så. Og så kom jeg til 7 minutters tid, ja, og var her inntil om vare, der hun skulle til Kotlafyrer, og jeg for Åman. Og her i husen var Appen, Pape til Ola Reiner, og som barnfolk, og Gomma. Hon är Charlotta. Hon blev kallad Lotta bara. Och henne är inte Charlotta men och i att jag kalla Charlotte för Jorden Charlotte, så har jag kallat mamma upp och Josefina. I att jag säger kallar henne Josefina Charlotta är helt självklart. Men ta sig lyckas. Det er nok av 8 navn. Ikke bæg, ikke av bæg, altså. Bæg Josefine Charlotte. Så ble det Jorden Charlotte, så hun øyde Jorden Charlotte. Men, ja, hatt var så det første, jeg vet ikke om at det betyr så nek, men hatt var så faktiskt det första som jag minns till är ferien till Norradals. Du kan lugga släcka här. Kan du lugga vaskmaskinen? Eller kan du komma släcka här?
Känner för tre. Larmar inte. Jag släck bara. Så. Så. Ska lugga itcha vid Och bara minnas att sätta något tid att det. Och mynten om hon är Jordan, ja. Bro, hik hända va? Hik hända va lukka? Hik mot ja här. Lite så. Ska vi lite där, inte. Det är ganska gott. Men att det möter så näck här var det. Så hej är det gott. Av näck och tack. Det var näck att göra. Nej. Näck var arbeid bæði út í vinnu. Kvart arbete. Passa mine små søsken. Vaska blæver. Og ja, eisen hjelpa gassar ungen upp ur gräven hon tog att gasen hon sträckas det gasapärre och det var ungarna vissa och ungarna tar dotter bara ner i grävna stopp inte på rätter och jag blev alltid sänd till att hjälpa så små vi uppåter men det var det ringaste på i fick då att gasasträcken han var så ytterlig vid mig. Han lei på av mig boka i mig bäg kropp och hödd. Han förstod inte att jag kommer att hjälpa. Nå. Det var så åt som han gjorde. Så allt det vanliga som vi gjort och genom huset. Och allt utandorar som höjder till husen. Så långt som gumma orskade så var det hennes jobb att mjölka kunden. Och gängelt nejtar, ja. Då jag var 15 år, då var allt det överlatet till mig. Jag äter brei, sätter det om morgonen, Arne folk nejtar. Därför så sätter jag enka. Där skrev sina tog till att heva. Och så får man till nejtar. Så kommer man åter och imest vara att göra. Mellan och så bäkes var signa i brei. Och älta nudja portion. Till sommar älta i brei, 2 från dig. Vi bäkar 5 stav brei från det. Vi var nek folk i husen. Vi var alltid 13 folk i huset. Det var vanligt. Och höjna. Alltså man hade inte varit. Där var vi en flöjre. Och så kom okra vi tjöjsna som var i sniv något av oss. Så folk var nok. Allt skulle veta. Så halt jag det kan säga bekänta som tjejer och kommer.
Och då var det täcka mig av de små. Det var bara 8,5 år i mitten. Så såg jag en 3-4 år i en potte i sen. Det skulle tuskast. Pottarna skulle stötas ut. Träet. Första mamma var räska sejma. Jag kan säga att hon sejma i allt som vi ginkade i. Det blev inte köpt. Och lite sent ganska. Det var lite ganska lite. Så läs. Tack. Så hon var en offer kvinna. Hon var offer. Och röskbönda kom. Hon var ute hvis hon kunde släppa ut. Men det var tog kvar hon inte kunde vara ute. Hon gick över bötnen först. Men hon var öliga rösk och närlökt och klarade allt. Då hon var hon var inne i lampan. Väx upp här. Hon var östen 4 år då hon får in här. Känner folk här. Och var 13 år. Då får jag om natt. Men hon dödde allt arbete och hon inte världen så läsnar utkänt av dina värdigheter. Men jag visste gärna unga till att mjölka. Nekrar kip. Nej. Kvitt det var, det vet jag inte. Om hon rättast ett litet tumt eller kvitt, det vet jag inte. Men jag slapp att mjölka. Och vi hade alltid 4 kor och vi kvar 5. Det var inte mjölkmaskin att ta det. Det är inte fint. Om sommartal om nätterna ute så tar man i hen morgon och kväll där mjölka näten. Gumma la det sista åren i sönchen. Då hon orskade inte. Och när knöjen var så sliten tjan. Då var hon inte färdig att lackna och utsitta knö. Nej. Och vi var alltid färdigast. Ena från morgon för vid öl. Och färdigast till Norradas. Och ofta så blev Johans skolealter så blev han efter. Att var öliga gå igen. Öliga gå Johans. Och så det var det vi skulle så vi Jo, Gummo han var grulja väl bäj. Och så när han sitter uppe i kameran, hon la uppe i loften. Han sitter här. Och nu är dörren färre så mycket till viks att han sa och han, oj, hända Gumman hever bøyen, säger han. Och han helt något av den här vid unga bøynen där du inte kör upp. Hända Gumman i bøyen. Tälte det var så lutet det på forskjellige så små ting.
De ut jag byggt, då lägger man sig mest till det också ordet stuttligt blir sagt. Ja. Men hämta gumman här i byn. Det är nog det. Gommadun, hon har haft stor tydning för det som barn. Gommadun, Ja, hon har stor tydning. hon är stor tydning för bötterna. Det är en. Och hon var oför att fortälja söver. Roliga oför. Men så skulle det helst bara bötterna, inte de vuxna. Och alltså först pappan min, han var oför att fortälja söver. Och han alltså illustrerade det. Det var så förfärligt. Men då måste jag inte sucha när bara bötterna. Jo, man har haft sitt gott och i baden av Arne Oxen avgjort. Självt om det var en förfärlig misser att missa sina mamma, den var bara 4 år. Men i 8 år bara var yngre. Den yngste han kom, han tog det bäkaren i höttene kallade det en. Jag kallade en diaguppe. Han sikker vi guppe mun. Det röknade bara vi. Det kallade en diaguppe. Han är stamfäge faktiskt till Nekvatrums Møyda Samuelsen. I det. Vi hade samband vid havnarna. Vi Siradell. Som var nabyggt till oss. Sund. Kollafjörður. Hetta var de mest støyene som vi hade samband vid. Och det kunde vara rätt intressant ösne. Sälja att man för till havnar, det var, men det var också värt det att vi måste alltid gänga. Vi hade oss. Men Arroya, det kom inte på tal. Det vi skulle alltid ha oss något värre, vi rossiga i Ivalesta bär allt det. Och i till havnar, vi säljde ut till alla sanna runt och låg ut till fåglar. För ut från Ola Reinerst. Och tilltidsna var god och han läser nek efter sorgen innanför böndaväsen och sådana. Så det var god ut. Och så var det så förskälligt. Men och det skulle röjas och rössa bärslaunar. Så var det inte plats för mina rump i björn. Men en så. Och hemmater, då var alltid fullt leipar av. Jag var till möblen som man måste köpa i havn. Så man kan se till att omstövnar vore, ja, vad ska man säga? För det som var rösk och stärk, så var det också problem, vill jag sagt. Och först mamma mån som var ekvilian ansen vi, för sen vi snackar om sjukor eller sprek, för att lackna. Och jag tror att hon säger mig att man kläder och så är nog det att hända vinstra öxlet som hon var lackre än den högre. Och så är det att det var bäst för att lackna. Och vi kom till att lackna och kommunlackna och det var en mäver från han var slaktare och fåglar. Ekviliga fittelackna. Fittemäver. Han var sin äldre tag.
Och så ser man mig där här vad det är. Och nog säger hvis det var näka särskilt i vägen vid öxeln så var bäst att affära tulliga till lackna jo, det kan vara en rätt. Och så han kan man ju så öxlarna kanske finna några fel. Och så säger han, kom vi ska täcka och så det där det är sjömanstäcka. Det gjorde vi bäj så i lacknen. Då har vi över 13 år. Men han klappade i mer så bara herrarna och säger färd och bara hemma till Norrlands och arbete. Du var stark som en mia med oss. Det var inte ting i väg. Nej, så det kom på ur inte som att möjligtvis att det kunde ha varit okkurs i födseln. Det kan ofta en okkur färre sindra li och så inte komma så väl ujater. Men jag har ju omgått några generat höj, kanske pojlinda några sort. Men nu vill säga att högre armar nu är starkare att låta höjna än minstre. Det är nog väl. Hattar de första åren, luftsöven som är de första åren. Och ja, jag var äcklig heimkär kan man säga. Det är långt att till den där norra del. Och första ferie för ut bostad att tjäna. Det var för som arbetskona till Sysselman i Västmanland. Hur gammal var du då? Jag var ju 19 år allt. Och jag grät mina möten i tar. De fyllde mig nog så lätt alloj. Mamma, pappa och barnen och syskon. Och jag grät. Så säger pappa, du behöver inte affära, du har gått med en domare. Nej, det vill jag så hellre inte. Så jag får till gång och till Kotlafjärrar. Och så får det bil och skattlast att inte gamla rätt, men det luktas det navn. Här kom vi till från Kotlafjärd till Västmanna, från Västmanna till ett här plats vi båte. Och så till Västmanna, vad säger jag nu? Ja, det var till Skådevästervåar. Men okej. Det var det för han vi. Man får till Kotlafjärd och så får du bil till Västmanna. Här kom väver från Kotlafjärd till Västmanna, men det var inte vanlig. En vanlig väver, men det var så köjrande. Och jag vet att Sysselman i 4 månader. Så orskar jag inte mer, vill se vattnet alls. Och då får vi det en liten båt, en båt som kallas Olavur. Och han silte i Middelhavn och Västmanna. Vi postade och värde och så. Och han får ju och så kom han ut vid röra båten från norra delen. Och jag får så göra på i land till norra delen. Det var min första tur som bort. Hur var det till Anna i Västmanna? Och här var bara gott. Det var mer stöjler ute och inte var norra del. Det vill säga. Och så sysslar man och det var inte mer än allmäntliga folk. Konan i huset, hon var så sjuk. Så hon var näck på hospitalet, men jag var här. Men det var bara fitt för han var så komisk systemauren.
Øyna fyrir jeg hei væri ute sin lunsje til kvölde, kom til hus, skulle jeg vese, jeg fyrir så glabbant inn her. Da satt søstermann og veskomne. Og han skærer det opp, og Jesu navn, så jeg får man ikke fri ferien heldre man sitter av bukkene. Jeg sier, men det kun last, horna. Jeg ble høylig ytla vi. Han var soringer, så da sitter jeg sier nesten alltid i Jesu navn. Hvordan er det han? Han ja, hvordan er sysselmann, hvis mamma. Appe Ola Bräckman. Mm. Han var Appe Ola Bräckman. Ja, på mammas øyne. Døtter hans er Astrid. Hon ble mamma til Ola Bräckman. Hon ble gift med Ludvig Bräckman. Ludvig er papi Ola Bräckman, som er nu. Men den første Ola Bräckman, han var bodje til førstemann Moine. Han kjøpte seg til navnet, annars ville det Thomsen alltid. Thomsen Jetta, ja. Hva sysselmann visste man hva det er. Han var en spirrevipper, var. Jeg kan ikke minnes akkurat løte navnet, men... Og så du fortalt meg om TV at fortelle eventyr og søver. Og du har evnene til å fortelle eisene. For bøtten under Vestmanna. Ja. Kan du fortelle om det hendelsene? Fortalte bøtten her. De var yngste bøtten til sysselmannen var 8 og 9 år. Han korsen deier, han som sysselmannen, Vestmannen. Og hon og Marion, og hon ble gift angstan sinde lengt vekk. Men hon er deg i øysene. Nekva dem er deg. Bøtten ikke sånn. Det var ikke nekka livrett. Jon, det eldste, så var det Liss, Astrid, som ble mamma til Ola Bräckman. Og Ole. Så var det en så var det Hesberg. Det yngste. Marion er hon. Hva er han? Jeg minns ikke. Jakob alltid. Jakob, ja. Og jeg pleide å fortelle dem søver. Det er de øyelig godt. Og så kom en, de var så vel vi øyne jenter i bøtten til søsmann, som hun har bygget. Hun har sånn deg. Og hon har fortalt for papasønnen. Papen er Axel Haraldsen. Hon har fortalt for honom om å se her arbeidskunna til sysselmannen stod så å fortelle søver. Det var stort og lustet. Og de sauna og så, de bøttene som de bedre sammen vi. Og så for det. Så sier snir Axel, han yngste at høyre meg fortelle en søv for seg. Og jeg skulle fortelle en akkurat som de fortalte for bøttene, jeg skulle til å styre livande. Men jeg bär mig undan. Jo, sier han. Jeg slapp ikke ut at for jeg fortalt. Jeg var inne til at jeg var bjøret inn til en natteredel og crowd wedge. Så jeg måtte bare fortelle. Og jeg fortalte så søvnene som var Ederland. Jeg hadde dem til bøttene skulle vel. Og sier Axel, nu forteller det jo akkurat som det at det bare bøttene som sitter der noen til. Men skal du ønske.
Så det var ikke annat gjør. Jeg gjorde det så. Og ta jeg så li, og da sier jeg, nå forstand jeg vel på i bøttene, jeg så trygg. Det de sitter og luster så ut av det. Så han også i hånda seg da. Ja. Så det vi att fortälja söver och äventyr. Det står ju är uppvuxen vi från Norradalen. Ja, nämligen. Det var daglig koster här, kan man säga. Inte de strängaste arbetstider, men alltså, annars det var en löta, så var det söver, och så var det äventyr. Och här var gumma till att fortälja. Hon var offer och fosterpappa min. Papi hans här Andreas, men han fortalte alltid så räv så man låg om bänken. Men han har så lite väl lösne. Ja. Ja, och du har fortalt mig några stuttliga söver från baddomen i Norradalen och här var en som hette Erlott. Ja. Ja, hur var han? Han var första min. Och han var en stuttlig förer, gemyttlig, dömde väl att drilla men annars ordentlig och fitter. Han och gumma Erlott var uppkallad efter gumma. Charlotta, han hade Erlott efter henne. Så ett kväll så hade han stappat kläderna ut sig och hängt halvor ut av vintern och dattan ut köknar så sörde en säsonger. Men och gumma kommer in och hon sker och råp: "Åh Jesus, Erlott! Färdig skjut och vänta igen." Och vi stod så visli och krauche här, mist väl. Och elektricitet, nej. Det var lappar, tillslå med lappar. No, men så var det bara Erlott som mig. Och gumma, hon munte, alltså muntsvimma. Det var något som omnäck för henne. Att Erlott är just att pussa. Men så var Erlott. Han var så fitt, han fick bara, man helt ganska naturliga kona, giftes till Norra. Han fick 2 söner. Den yngre, han är Åkernhöjme. Han är inte gott psykisk. Den äldre, han är en bajer alltid, men särskilt den äldre, glömskalsk, spelar på flera instrumenter och så är. Men annars har vi inte samband med, men helt en Helga har samband med tandrönch. Ja. Och kanske Jörmund, kanske. Jörmund blev så östning gifter och bo i Norra. Erlott fick 2 söner och Jörmund fick en dotter. Och nu har vi eisen varit i Ulva och Kirsten. Ulva, syster. Syster, Tun och Kirsten i Ulvarösten. Och Kirsten, ja. Ja. Kan du fortelle meg litt om ditt forhold vi til her, du vokste opp sammen med Olof. Hvordan er en av to i? Jag växte inte upp samma med Olva. Ja, en av to i, ja? Er det ikke en? Nej, då hon kom till Norra så var det inte om och appa flöten. Ah, Hon okej. släckte i husen här. Så jag har faktiskt inte kommit samma med henne för vid er vuxnar, ungar med vuxnar. Och sammalöjs bötjanar, Hans och Nelle. Och alla systant han luktla bötjan som vuxit upp i bäkarna. Han kom inte känna för en tröllvaxen, som man säger. Men han och syster har vi haft förbindelse vid alla tøyene.
av til at hon var så flink. Hon gikk var og ferreist i Norradale, trutja ferer, kanskje 4 ferer om året, og det var alle gongkøysene. Men hon var ekva trygg å komme til Norradals. Og inntil hon ble gift og for landet. Hon ble gift. Hon arbeidde annars i bokhandelen, gamla bokhandelen som var kallet, men nu han spilder nødgjert og forandret som jeg, han og sist kjenner ikke kjent han atter. Ja, hon arbeidde. Og så som sommarresa, og så var hon, hvordan tror jeg for i Norradal og ferreist, og til Gongo. Men hon var alltid så klön och lött. Hon har unga rump jag ber på. Och hon sände mer jolabacka kvörst öjnesta år. Och jag hade själv att det var en väldigt stor patch kvar jag fer. Och näck frukt och näck gotter och alltid åt ting. Av okkursliga till Moines personliga. Så han har och ta fick Oliver sist i ösen, ta vart och Lyttelbodge nyhotne. Så kanske han har finnit pengarna för sig till, hon var då bättre än andra. Till hon jag var ju hon fick ganska goda löner, men inte till det. Ja. Men hon yngste att gleda syne. Hon var virkelig god i och. Oliva, hon fortalte meg sin om hennes skolagång og hva det spalte som bøten og sånne. Ja. Du gikk til skola i Norradal? Ja. Ja. Og det var 4 kvar vik. Ja. Så man kan se att skolan den var inte nekv. Och så var 8 år kvar och det var skolan stod privat. Och så ville det, och hon var också så i min mamma. Men så ville det inte ha mer nöj. Så blev det 8 år från januari lycka till oktober. Var ingen skola i Norradal. Så ta 4 kvar vike, hon var inte till till att helter. Och den första lärarinnan som vi hade, det här lärde vi inte, kan säga. Jag lärde ju inte. Och till hon fortalte bara om hur så klok och så fitt i bötterna var i höjvig och kvidarna. Så det lär jag inte i höjra. Jag vet att hon kunde ösna vara fitt, men hon fann inte fitt vid oss. Nej. Hon skulle vara, jag skulle vara så mycket mante att jag röstade mig upp i skolan i Tøyman och sagt till henne att jag meldte det igen. Du var så oran vid henne trutjar. Yngste tja symman. Hon var oran vittar till världen, ja. Men jag ser inte navn i ös eller inte. Erlott, ja. Han Ja. tar i skolan ta. nej men Ikke henne. Han var så unger. men han du fortalte meg om han skulle benta. Han skulle benta i förskolan. Han skulle benta. Benta, Ja. ja.
Men ta var det ta var Elenborg Samuelsen. Nej, hon var gift så nät ett annat namn. Jag minns inte lötnet det. Hon var gift. Hon var inte Norradal. Till Norradal och Syradal. Där skulle det sökas. Det var vad kallas det? Där vantrelärarplats kallades det. Vantrelärarplats. Det blev sökt av koordinator. Så vi fick nästan alltid en utkänd lärare för första året. Och ta var Sanna så inte i mynden här. Hon var färdig. Och vi hade olika lärare där. Men den så heller inte att de Erla säger det. Hon hade Elenborg. Hon var hon och dötte till bäkaren i hötten att han som tog den yngsta bötjan, första bötjan. Nej, den yngsta bötjan var en biologiska bötjan. Och vi skulle, det var och Agnar, Elma och Hennes alltid. Hennes så kom i skolan ta, jag vet inte. Vi skulle bända på att och ofta var det här att man visste det hur det skulle vara, men vi var osäkra och så ville vi vara, vi så bara visste inte, för vi inte säga något bort. Och jag vet sig så ärligt. Och hon begynte på en av vägen där i Elenborg och säga att här kunde det inte vara bekänt att det är yngste i klassen ska veta hur det ska bändas och tid och inte bända det. Och så blir han, men Erlot stås klar till att leva ut. Så säger de i Erlot, ge bänto. Ja, säger han. Han säger, både bits, både buss, både bats. Och så var han ute av horen. Och hon blev oj, och blev så rej som en kalkon alltså. Hon vet att det var en hodel. Jag vet inte om vi flänte, men vi hade hodla flänna. Så är det att vara en spillappar. Fingrasbuskarna. Ja. Både bits, både bots, både bots. Det har vi ångat glömt. Det var så Elenborg, men så det var över Näckvågålan och första läraren som kom att han var så här domeläraränderna, han är Johanna Lava Olsen. Han var från Havn. Omätliga goda lärare. Jag var så god igen. Och i Engstad skulle vara i allt och i. Men det var vantrelärarplats och så. Men jag halte att han var i 2 år. Jag var inte kvar i allt det. Så kom en lärare som hette Clay Paulsen. Han var från Fokle. Han var en god lärare. Och en som är Krosthaj, Olof Krosthaj. Men han var så stort. Han är sökt plats, fast plats i Sorre. Och han fick det. Så vi får efter ja. Skolan tog var stuttlig och minst stuttlig. 4 kvarja vike sitter då. 4 kvarja vike, ja. Så här var 3 veckor här det inte var skola. Men ja, men alltså det var tatt eller inte var. Ta i vantrelärarplats och blev alltså där Johan Olsen kom. Alla Olsen. Ta blev det inte mer. Ta var det bara 2 plats i låg samman. Så var det hälfterna.
Jeg har alltid det første plasset var Saxon og Norradaler. Og her var bare 8 barn, en jenta, og hun var til havnar i en kanonskola, så her var en barn. Så da hadde vi nok så lenge tog en god skola. Og da hadde det vært at jeg hadde spørt akkurat. Ja, när skiftet lärare? Vilken klass gick du i tar du? Det var bara först och andra klass. Det var bara 2 klasser. Men ta Johan Olsen kom till han över. Ta kom en EU-lärare ur havn. Jag minns han var 2 år utträck. Men det är inte samma EU-lärare som kom. Andra Busk och kväddat hin. Busk var danskare. Hin var förenkare och minskjane. Då kom jag halta examen vid och. Men examenbönt, det blev bara Karl Johan var för en till norra, han var inte. Och hine bötnene, första syskan med, de var så ung, de kom det var inte examen över tajmen. Och där som där tror jag systrarna, systerbötja mer, där kom inte på parstöd. Där dodde jag inte, till Sanna i bara var övrigt, han har inte lärt den nek. Där dodde jag inte. Så jag var hennes nämker. Ta var det sned och spjöa i mer friplats i Älskland i havn. Men jag samar unga chans till att kunna fär. Jag skulle bygga, jag skulle äta. Och som friplats, skolans isptala. Men med vissla och kläder och så hopplöst. Jag säger bara nöja i kjotla, men i hej och hov. Det var inte vägen. Hur gammal var du då? Då har vi varit 13 år äldre. Så när var du så lio vid skolan? Ja, jag får ur skolan den dagen jag fyllde 14 för dött arbetsskolan efter det. Och så ut att hända som 19 år gammal. Ja, I Västmanna. ja, och det var stort. Det var mer norradel innebär ut i tant. Jag får 9 som 25 år gammal och Siber i norradel. Ja. Så du var faktiskt flera år arbetskona i Norrland. Ja. Det var inte kvar tillsammans. Så du har nek gå minner, bäg gå ring ur Norrland. Bäg gå tjejlig. Ja. Michel Solsen. Inte ringa den ganska men så. Första mamma min var en äcklig upplyst kona. Hon visste allt möjligt. Och dottern och så. Och hon gav fra sig rösne. Hon var rösne gav till att fortälja sig över. Hon fortalte om den norska. Inte, han säger det, han var det gröns. Och se att han normövren så är det omtalar och en tog. Jag glömde. Du har fortalt mig det för. Ja, jag har nog. Jag har nog tills det här upp. Du har tills upp. Ja. Så skall så där kom vi. Ja. Hon var bara arbetsom och klok. Hon var klok alltså och arbetsom. Allt sen. Hon var en evnarik kvinna. Första mamma. Första mamma död.
evnarik, ja. Och då det allt. Og hon tok alt det så, og hon les alt som fikk hendra. Og du ikke bare les det, men det skjer til klistra fast. Så hon kunne fortelle alt etter, og det var øyelig stort allurst etter henne. Ja, hon var en klok opplyst kone, det helt sikkert. Hvordan var vi karlaga någon? Ja, han meldte seg som kjønn ikke noen kom. 15 år, 15 til 20, til Svermeiman. Så ble det ganske sint mer alvorlig for i øynene. Hvordan og hva. Men største kjærligheten var noe lykkes. Og hvis liv ikke er formet som det gjør det, så hvis jeg til dømes øyne fortungt jo på å fære til Norra og lære til det her mye vøtter, kjøtta. Fysioterapi. Ja, fysioterapi, ja. Tjøyner faste møyner som bor her. Altså siste til fosterpappa møyn, hun har en klinikk selv. Og jeg kunne ferdig her og lært til henne, og så tidlig så en kurs inne i Oslo, inne i midtelen og sånn. Og det tenkte jeg på at men jeg vet ikke, det var så ikke rettelig allikevel til at og nå at han har suttet til at hei er færre til Norra, så har jeg sikkert døtt av igjen omkring Norma. Og det var ikke det, jeg var atla lykkes. Og lykkes var atla. Og det var det beste. När leid du av första tog till Mestis till Luchas? Hvordan börjar jag tycka Ja, kännskap? det började jag faktiskt vid att vi började i Sankorn på Testeklagsvik. Men han snackade inte med, jag snackade inte med han. Ingen telekontakt, han var nog inte den talande med över en sån snart. Och inte så näck för att tåsa tian till stittle med över. Men talade jag mycket till han och tog man så minnes det att ögonen som heter Amalia, hon var ösn i Sankornen. Ja. Och jag minns henne ett kväll och jag var örken av henne tog att hon sa till jag vill inte att det skulle vara något offentligt att Eva hej några AH för honom och så är så. Ta säger och Jesus annat det hej över dåligt att du och Lucia skulle säga huxar det bottnen och det som grötter sig. Jag var flow. Jag vill inte vara tilltaget. Det var bort att han var i sangkurs så att det var här. Men hon har rätt allikevel. Det är nu också om det. När hur det så varit till Sky, 2 år Sky, när hur det varit under kruinen eller åren afton. Nej, inte och det var under kruinen, det var under mitt under kruinen. Mitt i kruxarn. Det var. Men jag är också om detta nu att Amalia hon är rätt. Urslitet blev gott. Näckve sankar och spelar och ja. Så är alltid sunche. Ja. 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 Jag första pappa men vi var sankar några eller
Eller, men det var faktisk bare husen tjokk. Det var bare okkara hus som var, kan se baptister, som de kallar. Hine var kyrkfolk, almindelig kyrkfolk. Og det var ikke, men Andras og en soner i de husene der oppe, han og hon de til gula godt å komme til okkara og synge. Det vi sunket nek om kveldene. Ja. Det var fast 2 kvöld om vikene var fast, om vetrarna. Ta sunket vi andaliga sanger anna kvöldi, og hitt kvöldi var fastla sanger. Så man kan se at det var sanger var ikke spart på. Og du kan sikkert minnast sangerna den der i det. Hæ? Du minnes sikkert sangerna som du sunke. Minnes det? Ja. Ja, det var ikke vanlig. Det var ikke sunket og snakk med det. Det er de var så bara poppa lite in här. Eller alltså, det var inte något sanger. Det har tog mig med allt det gamla, alla de gamla sanger. Då är nekvar, hur nekv utan ett och om inte då först versen så Jesus och det ville synja, han var en favorit till mig. Ja. Och så var det första sangen. Ja, nu bandet livet. Ja, något. Igen. Det är avtalat nu. Det är så gamla fat att det är avtalat nu. Jo, vi måste ta om han på hillen här. Här kommer säkert äta det för att höra mötet. Det är så här.
Tomne. Han gjør det så. Ja, Anna skal komme med til henne. Det er ordentlig hukk. Det er avslappet det, jo. Nei. Så vi går ikke høyt bort der. Nei. Ja, Anna er meg. Och det Samaria. Så fint. Det känns så gott. Ja, tar tog att Och så heimkaska. ja, jag tycker att vi tänkte sitta på kunskap innan han nu ska ta ut ifrån och ta bort det som kanske säga. Här är Ankarna då var så ung. ja. Och så var det 11 år där. Jag ska se att jag är betydligt. Jag vet du kvärt är blivit helt ung för en omvänd. Då jag fortalte det och Ebenezer, han repar med alla jag vet skulle synja sanga kvällen. Och jag så bra med så säger att det klarar inte sig att han men jag kan fortälja att det är uppvuxen i Tinkusvenon. Jag var min älskade Vatnaheim och jag var kommit från att Gamleslån. Han kom Skalavik, han gick alltid från bygd till bygd. Ja, och Maja fortalte mig att mamma var bara 11 år, cirka 11 år, ta unge måtte för ut att hjälpa husen, om du vet. Ut att hjälpa. Hon kommer att komma ner till Melcher. Och Melcher är han som du vet. Ja. Och här kom hon att vara. Ja, mamma det från Skalavik. Ja, och överst uppe i här. Hon är Johanna. Ja, det är så intressant att man tänker på att minnas allt efter så. Men jag minns det att det var systrarna tu och Brynhild. Brynhild, ja. Ja. Vet du, syster Brynhild? Ja, hon lever Eller ju. sol och då ett. Ja, Vi sjankarna, ja. och i svarta Och var det. båda sjunker lika väl. Ja, och Brynhild ser så öle flotta först men hon bara så ser ska tunga på oss vi. Hon tunga på oss vi. Ja. Hon var tunga på oss vi Jens. Hon ser, vad ser? Hon säger Hon ser en. Hon ses inte långt. Nej. Hon alltid vill Vad är hon? Nej, hon bor ensam där ute och döttren Paula. Hon bor hon sjåne. Jon bor sjåne och en annan son det yngste som Kan blev hon gift vid? Hur heter han? alltså Paula. Ja, Nej, Brynhild. Ja. Jens Paul son Nallaka. Åh, för sure var hon gift vid. Fitte med över ja, det finns ju. Då är jag så knappt Det finns ja. ju. Så ungreisende. Han jag syns Paula Brynleif, är han yngste? Är han då gifte? Hur är gifte att man? ja, Bacino. Ja, och sen kör. Ja, alltså Daniel förbäck för Göte och fick en fotlager, ja. Och bor så Göte och seglar så ner på det och skipet. Så var det ja. Jag såg kom Christer och han hever akkurat vi han ger vaskmaskinestand. Han heter Christer Jakobsen, ja. Ikke Sjögren. Nej, inte. Inte köpsent jo. Han synger gott. Ja, vet du för jo, och så var det två jenter, Vanja och Paula. Och Vanja blev gift i Klaxvik och det blev nere. Och konan kör en bodje, hon har ju från Klaxvik. Ja. Och hon syster till bara sitt Kristina Jens Christian, det var systrar. För Kristina Jens Christian som döje. Sista konan Jens Christian, Ja. så Jens. ja. Det var systrar. Ja, och så konan Alex. Ja. Vad är det Susanna? Hon är en syster här från Klaxvik. Det var nekva systrar. Ja. Ja. Alltså, Jes Christian, son Paul och är han tvärförgifter? Nej. Ja, och han fick så öla fitta att du tog. Han miste gärna till hon lagde sjuka syster och fick och vad inte ska det vara. Halsen och liten.
Marco, har du sjunget noe som gamle om någon? Jo, men Men så var Paula på Kirsten er ikke finnes nok. Hon arbeider på en restaurant. Hon bor ikke mamma sønne, og så det yngste sønne Paul. Øyla ser. Gåva Lea, ansett at du ikke var der. Øyla ser det som er fitt. Hända någon och någon så Så bänken. vet jag, men hon så ser det, hon ser bara inte utbrynet. Och så är det så och riktigt nu, för inte inte. Men ska se där till att det ligger ser här ett familjechock. Hjalmar Gudsen. Vad jag på roen och ser. Men pappa var en så du vet han kom. Han blev det gett. Ja, alltså livet. Alla som har väl. Ja. Tack kan du se det. Det var det arvet. Ja, och han hej och så hej han elever är lite stån tingsvin lärde det inför halten. Och så kom det så kom det en trutcher här skulle blåsa såna stämmer. Så för pappa och det förra stämte gera och vi tog loft med såna i orkester. Ja. Det var fint alltså. Musiken in vid morgonmöten som man säger. Jag ska se det och mamma var alltid gående och sang så gott. När mamma kom till Havnar till högen mandolin vi. Nej, jag kan se det. Mandolin, ja. Så hade hon dörrat till att hon tog mandolinen fram och Jens tog också annan som fram. Det var att var så glad. Och så såg vi och Jens var så han var så musikalsk och så glad över allt om Maja. Ja. Och det säger nämligen vittnesbörd han följde upp Techen. Ebenezer. Det var kvällstund. Maria Sintra. En veps. Vad är det? Vad är fjärmar? Ja, men det är inte farligt nu, ser det. Jo, farligt alltid. Inte nu? Och just är det som blir omgått. Hon är väck nu. Och vad är parna med det? Jag sitter ju vid. Hon är bara inte sticka manan till det. Jag ska lära det till det. Jag har tror det klart ju. Jag se det. Jag var slå. Ja. Det är just som omgått. Nej, vad är det något? Jag har först Verkligen tar. Jag har parfym på mig. Det är här. Det är så farligt. Det skulle du alltid ha. Och lack i håret. Och gav väck. De skulle för Anne. Ja. Men vad är det? Jag har såna. Ja, elektriska catchar att du vet. Och det är det ja. Och så kom det på en omkärmer och så färg på vindarskarm och så stod jag där. Och så det är så som man latar upp. Ja. Det är som stöt av det här. Men det här är inte vi här, så det är bara vi. Inte skulden och lagt i nu är ju men vad är han nu? Vad ska han för en hitchet också? Jag hade inte... Du, men ministern. Papetoin. Han var budget till mamma som vi hemma sen, ha? Pappa var budget till mamma, ja. Mamma, ja. Och var nästan budget till mamma Ann Luffe. Ja. Att hon inte Anna. Ja, Anna, ja, nettopp. Ja, det var syster. Ja. Hicka så inte var. Ja. Men det var mer, ja, säkert fast det blev gift 17 veckor. Ja, så jag vet inte om Hon var tvillingsyster till Hjalmar Godsen. Hjalmar var det en som åtte en av dessa. Och säkert här. Oj. Och han sett själv till han. Lea. Han sett själv. Här. Ja. Ja, vänta, för jag började fast det var spännande. Han så intresserad. Han var väpsla på gästen. Är vatten luckan igen här? Vad det vara? Ja. Hilleren. Nej, han kan inte så länge. Han ändrar också sig. Nu. Allt klockan 2:04. Nu måste jag hurry up. Du vet inte, är det dejligt att vara halvtid? Jag vet så här Johan, det är för att så jag här. Det är veps. Jag sa det helt med ner. Jag får slå oss ner, men vad jag får harlaga på mig och parfym, det tålar det inte. Så kommer det. Du jamma gott så sen. Ja. Nu har det vi rösa från Andrea. Ja. Ja. Och han blev gifter för en läkarböt när han är. Ja, väl. Han var förbi sig. Hoppades på att han kom ner till Leipen Tingsrum. Ja, nej, slätt. Snett det ska leda så. Nej, vi ska. Tänk så mycket. Är sliver nu? Du kan filma det också nu. Jag måste ju Så läs. Nu är äldsta om man kommer på standa. Och nu kom de mittasta. Och nu kommer en lilla fitta. Ja, och så titta. Mittasta.
Jo. Det är slett inte galet, va? Det är en deilig tur. Så fruktligt steisen. Jo, de såla veckan till det bara. Ett sett i visst det klarar vi då. Ja. Så extra att man finner på för nytta filmen och så åker vi. Det är säkert gott för knöjlen. Det kommer ordentlig bevegelse. Ja, nu är inte näkt samman med det. Ja, det Börja lämna santen. vi har det gamla helst. Ja. Vi har det Han gamla. hörde här om att till santen. Det kunde jag. Ja, och så checkade jag här från bilen och Iben jag miskade av santen. Ja. Jag kunde inte sälja. Vi då kan få gamla ammor, va? Hej, hej. Hallå. Rast i det raska ta den, va? Ja. Just bara lite. Just bara lite. Kom igen. Du bara lite. Såna blommor för. Jag måste stiga med ett annat om det. Ja. Nu måste jag måste se det. Jag vet hej. Täcka så här brukningstält och brukfyr. Ja, det måste köras väck. Nej. Hvis det hände sig att det var förnäck i skjutselten för att ge vad det Ja, det här var att prata helt ut. Jag hade varit ett förnuftigt det var inte. Nu har vi så många händer. Jo, det är först för Anna var inte alltid lista skalan. Nej, men vart fram. Vart fram. Och så visste jag henne att här skulpturen här tog. Men efter en inte hörde sådana. Nej. Det är inte konstigt att det är. Ska vi få komma ner så tjej? Nej, vi ska man hämta det. Jo, du ser det här. Hade är listaskap. Ja, men hade figuren här. Han är krävar toppen. Åh, Jesus, säger hon till. Ha? Hade postur där, jo? Skulle fara om och se kanske där eller där. Och vad är så där hick här?
ikke han kan vise Att det för god här. Jag sitter en så fruktansvärt på närmare här. Och bara så för det är för god upp att det bara så storm upp. Alltså allvars natt alltså. I halvdelen helt snä. Det är inte ordentligt. Ja? Jag blir det bara ett Det är nog bara trästopp vi som är ordet. Ha? Det är nog bara vi som är Det var inte bättre att det var ett träd. Vad ska Anna säga till? Det är bara vi som inte är ordentligt. Det var vi som är det. Nej, jag sitter bara vi som är Och är det ordentligt? Amen. Amen. Okej. Du kan. Vi må om en hedge hemma. Vi kommer lukka ut handen. Pusse lägg som vi har sån här ja. Du, jag näst nej. Du tar fruktansvärt jävla röjer. Handlar ju efter. Det är så bilen ständer, va? Jag tror att den för går. Ja, men det kommer för att bo över. Så gång kan du, ja? Ja, det kommer gott. Kanske bestämmer. Så spännande kom så till chatta. Hvis det bare hatt så tenker jeg. Nej, det är helt annat. Vilken väg till Hyro? Kom nu för vet. Det går en madam Hyro. Nu kan jag gänga läs hälsa. Ja, men han sa nog och boka röjer här. Og ja, men Vad säger Kirsten? jeg satt meg så stavigt. Ja, gå. Ja, visst det. Måste jag skulle stäva. Jag tar nästa år. Ja, gå nej. Nej, men jag brukar inte mina min tid. Ska vi in och öva? Ja. Håll det till här. Jag kan inte undan. Jag ska nog spela som Skype, ja. Okej. Ja, så.